Paus om psyken innan nästa deprimerade låt kommer. Ja, jag har kortat med den här videon som är typ alla andra videos framöver, eftersom att jag... Det är sommar, det är så jävla äckligt fucking varmt. Ja, så om ni blir triggade av det eller något så, klicka bort från den här videon, det är inte lätt svår. Det är inte lättare än så. Okej, välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Den här tänkte jag göra en London-haul, för som ni vet så var jag i London. Jag försökte vlogga, men vloggarna blev sämst. Jag blir anfall av mig själv, jag pratar så jävla fort. Just, jag köpte fett mycket färgglada kläder, men det är för att jag trodde att jag inte var deprimerad när jag var där, för att jag... På Primark först köpte jag en hoodie. Men neon är ju fett inne och jag vill verkligen kunna gå i det, så att... Ja, jag köpte det. Jag vänta, den kostar typ så här. Jag kommer inte ihåg. Sen köpte jag en jeansjacka. 14 pund. Just, jag provar att stå i den här videon för att jag tänkte att det kanske blir kul. Vänta, har du köpt mycket på Primark? Köpte jag en svart jeanskjol. Snygg som fan, jag älskar svarta jeanskjolar faktiskt. Orange tycker jag också, ser ni, jag försöker med färg här. Det här är tydligen någon David Bowie. Jag vet inte riktigt vem han är, det står bara Rebel Rebel. Och det är en av hans låtar, jag kollar upp det. Den här tröjan, den har ADHD-tigen på sig och jag har ju ADHD som ni vet, så jag var tvungen att köpa den. Går vi vidare till H&M, för jag var kreativ och köpte grejer på H&M. Men jag köpte ett skärp på H&M. Så jag köpte den här. Den kostar, jag vet fan vad den kostar, men det kan inte vara så dyr. Men nu kan vi gå till Forever 21. Okej, på Forever 21 köpte jag den här tröjan. Alltså den här är så jävla snygg faktiskt. Alltså jag... Och sen på Forever 21 köpte jag en rosa jeansjacka. Okej, nu på Pull and Bear. Pull a Bear. Här köpte jag en svart jeansjacka. Men den här är så fucking snygg. Den är så fruktansvärt snygg. Den sista jag köpte, jag vet inte vad det är för färg. Jag köpte en Queen-tröja. Men det var allt jag köpte i London. Hoppas ni gillar den här videon, så får ni ha det så jättebra tills jag laddar upp en till. Bye bitches. I'm an angel with the shot.